Jag har rest till Arvidsjaur och ska prova på vintergolf. Ja, då. Nu kör vi! Ha, vad är det här för hål då? Hål 1. Och det är par? Par 4. Jaha. Kan man köra med den här jackan då, tror jag? Nej, tror inte det. Mitt i banan! Ja, kändes bra. Vintergolfbanan är Sveriges första. Den har 6 hål och ligger på sjön Tvättjärn, mitt i byn. Vad är min boll då? Ja, men Malé, spelar du med vit boll? Ja. Det funkar inte på vintergolfen. Det står orange. Eller ja. Gul. Okej, men du, får man byta nu bollen med dig då? Göra. Vi kör en liten trail här. Ja. 2. Mot 2, tack så mycket. Banan prepareras bland annat med hjälp av pistmaskiner. Och det finns en och annan specialregel. Då har vi här då. En par 4, dogleg. Dogleg vänster. Handikapp 2, ett ganska lurigt hål. Som är out på vänster. Och då är det ju också det där att komma ihåg att out är gula plastband. Och inte ja, de har alltså gula plastband runt träden som är istället för outpinnar. Som vi har vita. Men här är det gula band, så det är en liten cool grej. Så där kan det gå på vintergolfen. Vi lämnar golfandet för en stund och drar ut på ett lite mer fartfyllt äventyr. Skoterfärden tar oss till samecentret Botsoi. Botsoi är ett traditionellt uppbyggt sameviste dit man kan komma för att lära sig om samernas liv och seder. Och även om det använder sig av moderniteter som skotrar idag är mycket som det var förr i tiden. Det mesta kretsar runt renarna. Idag har jag spelat vintergolf, jag har åkt skoter, jag har åkt efter ren och nu ska jag in i den här kåtan och baka ett bröd som heter gakko. Sådär. Förr i världen gjorde samerna i ordning degen hemma. Sen tog de den med sig ut på fjället och gräddade den över elden. Så fick det alltid varmt och nybakat bröd. Mm, det var jättegott. Kan man få receptet på det här? Ja, hörde du, det är ungefär som man tagit vad man har, va? Efter en lång skön dag i Lappland så känns det underbart skönt att få lägga sig under ett litet renskinn. Godnatt, Majer! Så här i början av säsongen är det inte så mycket dagsljus, så det gäller att utnyttja timmarna. Det är allra bäst att spela golf här i mars. Då är dagarna längre och solen varmare. Men är det några andra regler som ni liksom har annorlunda på vintergolf än vad det är på sommaren? Mer än att det är lägerförbättring jämt då. Och så är det ju det här med ruffen. Ja. Det är för du får lyfta upp bollen och lägga den på opreparerad snö. Okej. Utan plikt. Okej. Och förlorad boll, då räknas det som sidovattenhinna. Alltid? Okej. Ja. Det är rätt skönt. Ja. Ja. Jag trodde först att det här var lite som en kul grej. Men det var riktigt bra golf faktiskt. Och det har flera tävlingar varje år. I vintergolf finns ju såklart inga bunkrar. Men på greenerna, eller whiterna, som det såklart kallas här, måste man sopa igen spåren efter sig. Efter denna golfupplevelse i friskluften var det skönt att kura framför brasan i klubbhuset. Ja, men det var faktiskt trevligt här med vintergolf, måste jag säga. Jag trodde det skulle vara hårt att bollen skulle studsa och sådär, men den betedde sig ju faktiskt precis som när jag på gräs. Idag har det varit jättekallt på banan, men jag kan bara föreställa mig i mars-april måste det vara suveränt skönt att spela här. Arvidsjaur ligger mitt i Lappland och man kan flyga direkt från Stockholm. Här finns alla klassiska vinteraktiviteter och vissa kvällar är även nattlivet på topp. Och jag träffade på en och annan intressant person. Nej, jag ska inte skryta om det alltså.
Men affärerna kostar 60 000. Det finns bara ett uteställe här. Så när det är fest, då är det verkligen fest. Men du får inte ta den, jag ska ju smaka. Men du får smaka en kronor. Och hit kommer alla sorters människor. Det tycker jag är kul, för hemma i Gävle, då är det så himla uppdelat. Nu när de börjar spela de här lugna låtarna är det nog dags för mig att gå hem.